Vi börjar med politik. S-ledaren Magdalena Andersson har fått förlängd förhandlingstid av talmannen. Samtidigt kom idag beskedet att M, KD och SD har enats om ett gemensamt budgetalternativ utan stöd av Liberalerna. Men nu måste regeringen ha stöd av både Vänstern och Centern för att vinna riksdagens budgetomröstning. Till riksdagen och talmannen fick Magdalena Andersson promenera idag och begära mer tid eftersom att hon inte lyckats säkra det nödvändiga stödet från Vänsterpartiet för en statsministeromröstning. Nu har hon till på måndag på sig att fortsätta förhandlingar. Känns det här som ett misslyckande? Verkligen inte. Tvärtom. Talmannen var ju tydlig redan när han gav mig den här tidsfristen att det skulle finnas möjlighet till förlängning. Och jag tycker att det är väldigt bra att jag bedömer att de här förhandlingarna är så konstruktiva och sker som god anda att jag tycker att det är meningsfullt att fortsätta dem. Även Vänsterpartiets ledare Nooshi Dadgostar tror att det går att enas med Magdalena Andersson. Men Vänsterpartiets krav är någon form av förbättringar för Sveriges pensionärer. Exempelvis i form av riktade bidrag eller skattesänkningar. Exakt hur det ska utformas, det får vi förstås återkomma till. Det finns alla möjligheter att genomföra förändringar i pensionssystemet och det är bråttom. Det är väldigt konstruktiva samtal som vi har och jag är naturligtvis redo att göra eftergifter så att vi kan komma överens. Samtidigt ställde sig Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna i tre separata reporterklungor och presenterade ett gemensamt budgetalternativ. De vill omfördela 20 miljarder kronor i budgeten till bland annat sänkt bensinskatt, sänkt skatt för pensionärer och ytterligare ett jobbskatteavdrag. Viktiga omprioriteringar för att stärka kampen mot brotten, för att börja arbetet med att kapa vårdköerna med fler vårdplatser. Och jag är väldigt glad för det här förslaget. Vilka chanser har det här att gå igenom? Ja, det får ni nog ställa till andra partier. Jag kan ju konstatera idag att vi har inte en statsminister på plats. Vi vet inte vilket stöd regeringens budget kommer att samla. Men några som lyste med sin frånvaro här i riksdagen idag var Liberalerna. De har ställt sig utanför M, KD och SDs gemensamma budgetförslag. Inga intervjuer har getts, men partiledaren Nyamko Sabuni har skickat ut ett skriftligt meddelande där hon säger att sänkt skatt på drivmedel rimmar dåligt med klimatförändringarna. Vi har inte satt upp några hinder att de inte får vara med, så att säga. Vi ägnar oss inte åt några samtalsförbud eller kontaktförbud som de gör på den andra kanten av svensk inrikespolitik just nu. Utan de får jättegärna vara med, men jag tror frågan ställs bättre till Liberalerna själva. Det hade varit roligt att vara alla fyra, men jag är också övertygad om att de måste fatta sina egna beslut. De har sin egen väg framåt. Och så är frågan, Ulf, vilka är de viktigaste punkterna i förhandlingarna? Ja, den första punkten är förbättringar i sjukförsäkringen. Ett konkret förslag är att slopa karensdagen som har goda möjligheter att gå igenom eftersom de rödgröna partierna i grunden är överens om att karensdagen borde tas bort. Vänsterpartiet kräver också höjda pensioner. Det kan bli svårare. Stora förändringar av pensionssystemet ska göras upp i pensionsgruppen där sex partier ingår. Vad som ligger närmare till hands är riktade satsningar för att förbättra pensionärernas ekonomi. Sedan kräver Vänsterpartiet också att regeringen aldrig mer går med på en så kallad förnedringsklausul. Det vill säga ett avtal med andra partier om att Vänsterpartiet ska utestängas från inflytande över politiken. Dessutom hävdar mina källor att Vänsterpartiet också ställer krav på att få vara med och förhandla om vårbudgeten. Och skulle det gå igenom så kan det leda till en mycket hård konflikt med Centerpartiet. Så här sa Annie Lööf om regeringens förhandlingar med Vänsterpartiet idag. De vet ju att de inte kan budgetförhandla med Vänsterpartiet till exempel om de samtidigt vill ha Centerpartiets stöd. Centerpartiet är ju sedan i somras i opposition. Vi lägger vår egen budget, vi röstar på den. Men vi ser att det inte är någon annan statsminister i den här mandatfördelningen som är möjlig. Av den anledningen trycker vi gult. Jag har jättesvårt att förstå vad Vänsterpartiet håller på med. Fem här i tvåan. Klockan är 9 och det här är Aktuellt ikväll. Historisk uppgörelse mellan Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna. Och alla tre kommer till Aktuellt ikväll. Jag är naturligtvis redo att göra eftergifter så att vi kan komma överens. Men naturligtvis bara om...
Dramatiskt läge i svensk politik. Magdalena Andersson kan inte ge besked om regeringsbildningen. Vänsterpartiet kräver mer för att släppa fram Socialdemokraterna. För mig är det väldigt så här, ja, men New York eller en storstad liksom. Det är som att man har teleporterats i ett annat land. Ja, industribommen förvandlar Norrlands städer. De kommande åren så ska 1000 miljarder investeras. Hej och välkomna till Aktuellt. Ja, det är ett minst sagt dramatiskt läge i svensk politik just nu. Idag så rapporterade ju Magdalena Andersson till talmannen och beskedet var att hon ännu inte har det stöd som krävs för att bli statsminister. Och samtidigt så ökade pressen ytterligare när beskedet kom att Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna i en historisk uppgörelse nu är överens om ett gemensamt budgetalternativ. Och alldeles strax så hör ni Ebba Busch, Jimmy Åkesson och Elisabeth Svantesson. Men först till de kärvande regeringsförhandlingarna mellan Socialdemokraterna och Vänsterpartiet. Under dagens pressträff stod det klart att Magdalena Andersson ännu inte lyckats få Vänsterpartiet att stödja henne i en statsministeromröstning. Ett krav som vi ställer här, det är att pensionerna ska höjas. Nu har Magdalena Andersson bara några dagar på sig. På fredag ska hon ge en lägesrapport till talmannen och på måndag ska hon slutrapportera sitt uppdrag. Det är väldigt konstruktiva samtal som vi har och jag är naturligtvis redo att göra eftergifter så att vi kan komma överens. Men det handlar inte bara om pensionerna. Vänsterpartiet vill ha större inflytande på politiken framöver. En överenskommelse kommer behöva landa i ett avtal som vi får titta på i sin helhet. Och en del i det är ju att vi skapar en stabilitet. Alltså att vi har en regering som respekterar underlaget och ser till att det finns en respekt för alla de partier som finns i det underlaget. Och jag är helt övertygad om att vi kan komma fram till ett bra resultat där. Och vi har bjudit hit Magdalena Andersson för att fråga dels om samtalen med Vänsterpartiet och dels oppositionens budgetalternativ. Men hon har tackat nej till att vara med. Men Mats, vad händer nu då om Magdalena Andersson inte har kommit överens med Vänsterpartiet när den här tidsfristen löper ut på måndag? Då har talmannen två alternativ. Det ena är att ge Magdalena Andersson ytterligare tid för att sondera, alltså ytterligare några dagar, någon vecka. Det andra alternativet det är att faktiskt sätta ut ett datum och föra upp henne för en statsministeromröstning. Den möjligheten har talmannen. Vilket alternativ han väljer, det vet inte jag idag, men han har tidigt i processen sagt att han vill ha en snabb process. Så att det är oklart vad som kommer att hända om hon på måndag inte kan redovisa resultat. Mm. Och du, samtidigt då, hela den här frågan om Andersson ska släppas fram som statsminister eller inte hänger ju också ihop med budgeten. Ja, och det där gör det ju extra knivigt kan man säga för Magdalena Andersson, för hon vill först bli godkänd som statsminister innan man tar den här budgetomröstningen. Och som det ser ut nu så kan ju de här två processerna sammanfalla i ett slutgiltigt avgörande en och samma dag, den 24 november. Men det bygger ju på att talmannen för upp henne för en omröstning på måndag i nästa vecka. Mm. Vi ska strax prata mer, Mats, men först då så ska det handla just om det budgetalternativ som Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna har enats om. John. Ja, det de tre partierna då bland annat har kommit överens om, det är sänkt skatt för de som jobbar, sänkt skatt för pensionärer och sänkt skatt på bensin och diesel. Dessutom så vill de ha en riktad satsning på polislöner. Och det här ska bland annat finansieras med att regeringens familjevecka slopas och att man slopar en skattesänkning som omfattar de som har A-kassa och sjukpenning. Partierna har också delvis utanför det här budgetförslaget kommit överens om att Sverige ska ha en mer restriktiv migrationspolitik. Och att de tre partierna nu är överens, det betyder att de har 154 riksdagsmandat bakom sig i riksdagen. Och det sätter alltså press på Magdalena Andersson. För ensamma så har Socialdemokraterna och Miljöpartiet bara 116 mandat. Och för att vara säkra på att vinna budgetomröstningen så måste deras budgetförslag få stöd av både Centerpartiet och Vänsterpartiet.
Jag säger välkomna hit, Ebba Busch, Kristdemokraterna, Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna och Elisabeth Svantesson, Moderaterna, ekonomisk politisk talesperson. Jag ska säga det också att vi har bjudit in din partiledare Ulf Kristersson, men hans besked är att han inte hade möjlighet att komma hit ikväll och att du är här i hans ställe. Jimmy Åkesson, under många år så var ni paria i riksdagen, ingen pratade med er. Nu så är ni då framme vid ett gemensamt budgetalternativ med Moderaterna och Kristdemokraterna. Hur viktig är den här uppgörelsen för er? Framförallt, den är ju viktig för Sverige. Vi visar att vi har en kraftfull opposition som vill någonting samtidigt som regeringssidan har väldigt svårt att formera sig. Det tycker jag är ett styrkebesked framförallt. Så det är klart att det är bra för oss att vi får möjlighet att vara med och diskutera politik och att våra väljare respekteras på det sättet. Men det viktigaste är ändå sakinnehållet och att det är en viktig ny riktning för landet som vi stakar ut här. Oskar Sjöstedt beskrev det idag, din partikollega, som att det här är början. Vad är det ni ser framför er? Jag ser framför mig att vi här kommer att samla tillräckligt många mandat för att kunna utgöra ett regeringsunderlag. Och då så kommer vi kunna göra mycket mer än vad man kan göra i opposition. Det är ändå förvisso över 20 miljarder som det här handlar om. Och det är väldigt mycket för en oppositionsbudget. Men man kan göra mycket mer och vi behöver göra mycket mer. Ebba Busch, om du skulle beskriva den principiella betydelsen av den här uppgörelsen, vad säger du då? Jag tror att det ger många svenskar hopp om att svensk politik kan fundera på ett annat sätt än vad det har gjort med den här röran med januariavtalet, där förhandlingarna har gått ut på att det ska svida så mycket som möjligt för de olika samarbetsparterna och där man mera har använt svenskarnas skattemedel för att köpa stöd för ännu några månader, ännu några år vid regeringsmakten. Här har vi ju utgått ifrån vad är Sveriges stora problem. Tittat på den höga arbetslösheten vi har, den skenande brottsligheten, titta på krisen inom välfärden, alla pensionärer som inte kan leva på den pension de har, problemen inom landsbygden. Och så har vi utgått ifrån de problemen när vi sen har förhandlat åtgärder. Elisabeth Svantesson, ur ert perspektiv, Moderaternas perspektiv, vilken är den största vinsten med det här budgetförslaget? Ja, men framförallt handlar det om att vi ger ju regeringen ett ordentligt budgetalternativ. Jag vet, jag var här för 5-6 veckor sedan när vi satte igång de här samtalen. Och det var ju målet, som jag sa då, att ha ett alternativ till regeringens budget. Det har vi nu lyckats med i många timmars förhandlingar. Och vi lägger fram förslag som kan göra skillnad. Med till exempel höjda polislöner så att fler väljer yrket. Mer pengar till domstolar och åklagarmyndigheten. Men också pengar till de mest utsatta pensionärerna. Så att helheten i detta är väldigt viktig. Och vi gör skillnad med den här budgeten. Den tidigare moderatpolitiken Benjamin Dosa, som idag är vd för Timbro. Han tycker att ni har då fokuserat för lite på det som är viktigt för er, arbetslinjen, och lyssnat då kanske för mycket på Sverigedemokraterna. Det är hans bild. Har ni varit för mesiga i de här förhandlingarna med Sverigedemokraterna? Jag tror ingen som har deltagit i de här förhandlingarna tycker att det har varit mesiga förhandlingar. Jag ser ju det väldigt positivt att vi sänker skatten för de som jobbar och de som har jobbat. Och vi tar också steget till en bidragsreform så att vi kan få ordning på bidragssystemen i Sverige. Det är väldigt viktigt, har varit viktigt för oss och det har varit viktigt för oss som helhet. Så att, nej, jag delar inte den bilden. Sen är det självklart så att det här är ett första steg att få ordning på Sverige. När vi bildar regering. Första steg, vad händer sen då? Ja, men alltså, när man bildar regering då kommer vi ha fler frågor att diskutera. Och vi kommer fortsätta att samtala om de här frågorna självklart. Men här har varit viktigt nu. För att ta ett steg för att få ordning på Sverige. Vi har så många problem som den här regeringen blundar för. Men om man då tar det med regeringsfrågan. Om ni då skulle vinna valet nästa höst. Kommer Sverigedemokraterna att få vara med i en regering i så fall? Om det är så att ni bildar en sån. Vi vill ju bilda en borgerlig regering med Kristdemokraterna. Men vi vill också, då har vi varit väldigt tydliga med, samarbeta med Sverigedemokraterna. Men kommer Sverigedemokraterna att få vara med? Nu visar ju vi att vi kan göra det och att vi lägger fram en budget som skulle vara väldigt bra för Sverige. Men att vi vill bilda en borgerlig regering, där vi också varit väldigt tydliga med. Men nu var frågan, kommer Sverigedemokraterna i ett sånt läge att få vara med? Vad är svaret på det? Att Sverigedemokraterna tror jag kommer att vara en väldigt viktig del av det regeringsunderlaget, men vi vill bilda en borgerlig regering. Och det är utan Sverigedemokraterna? Ja, det är det vi har sagt och det är det vi tänker göra. Jimmy Åkesson, det där att ni inte då räknas in på riktigt i en regering efter nästa val, om det blir en sån, hur ser du på det?
Ja, det beror på vem som bildar regering, såklart. Jag är inte säker på att jag vill ha med dem här i min heller, faktiskt. Nej, men om vi ska ju få ett valresultat först, vilket det är vi egentligen far efter. Det jag ville ha sagt någonstans, att nu har inte väljarna sagt sitt än. Var Elisabeth Svantesson som sa när vi bildar regering, och då högg jag tag i det. Ja, jag förstår. Nej, men alltså, det är det politiska sakinnehållet som är avgörande. Två, det är alldeles för tidigt tycker jag att uttala sig om hur en regering ska se ut, därför att väljarna har ännu inte sagt sitt, och det tycker jag att de ska få göra innan vi börjar ta ut den ena eller den andra segern eller det ena eller det andra laget. Varför är inte det viktigt för er i Sverigedemokraterna i det här läget att ha en, som man säger, en uppgörelse som faktiskt skulle kunna leda till det där regeringsinflytandet, och inte bara förhandlingar när det gäller pengarna? Men för mig, så jag håller inte på med det här för att jag ska ha någon position eller för att jag vill ha en viss portfölj, utan jag håller på med det här för att, precis som Ebba sa, vi har riktiga problem som måste hanteras. Vi har hittat gemensamma linjer, en gemensam riktning i många av de här problemen för att just kunna hantera dem. Låt oss fokusera på det. Låt oss hitta förslagen som leder till lösningar istället för att fastna i det här som jag upplever att den nuvarande regeringssidan har gjort hela tiden. Vem tar vem, och vem får förhandla med vem, och vem får göra vad? Vi ska inte hamna där. Och det här Jimmy säger nu, det är ju en skarp kontrast till vad vi har haft de senaste 7 åren. Titta bara på den här veckan nu. Magdalena Andersson tvingas be om ännu mer tid. Det är oklart om man kommer att lyckas, även om vi alla ändå förutsätter att det lyckas till slut på ett eller annat sätt. Men det utgår ifrån förhandlingar på något vis som ska smärta för den ena eller andra parten, istället för de problem som många svenskar möter varje dag i sin verklighet. När vi har förhandlat ihop oss nu så är det är inte en fullskalig budget, men det är en betydligt större budgetreservation än vad många kanske har förväntat sig. Det ger rejäla reformer på många områden. Och vi visar att det är patienter, det är pensionärer som är vinnare på den här budgeten. Det är brottsoffer, det är barnfamiljer. Och vi gör det på en stadig bas om att arbete alltid ska löna sig, och att vi ska ha en stram och hållbar migration framöver som hjälper de allra mest nödställda istället för det virvar som vi har haft nu. Och det är ett rejält skifte. Och ett parti då som var med i de här förhandlingarna från början, det var Liberalerna, men som till slut hoppade av. Vi har haft väldigt bra samtal med Moderaterna och Kristdemokraterna, men vi kommer att rösta på vår egen budget. Och en av anledningarna är att vi tycker, med tanke på klimatkrisen, att det är fel väg i det här läget att höja bensinskatten. Vi tycker att det finns andra sätt att hjälpa glesbygden framöver, men vi tycker att det förslaget är fel. Ja, Elisabeth Svantesson, Liberalerna anser ju precis då som ni att 2045 då ska Sverige ha nollutsläpp, samtidigt som ni då tänker att man kan sänka bensinskatten i det här läget. Hur får du ihop det där? Hur ska de där nollutsläppen gå om det är så att man då sänker skatten på drivmedel? Den som vill sänka utsläppen ska rösta på vår gemensamma budget. Här tar vi ju steg till exempel nu för att på allvar komma igång med att fånga in koldioxid. På allvar, det är riktig politik, det som Energimyndigheten har börjat med. Vi har mer pengar till laddinfrastruktur som man skulle kunna ställa om. Men att sänka drivmedelsskatterna som någonting som vi har drivit på för, det handlar ju om att människor måste få sitt liv att gå ihop. En ensamstående kvinna, undersköterska som måste skjutsa sina barn till jobbet eller ta bilen till jobbet för att jobba natt. Hon har ju knappt råd att tanka just nu. Det går inte bussar överallt. Det är en väldigt viktig fråga för väldigt många svenskar. Och just när det gäller infångning av koldioxid så är det något som många hoppas på, men det är en väldigt oprövad teknik i större skala. Hur kommer det sig att ni är så övertygade om att det kommer att fungera? Därför att Energimyndigheten är det, och man vill ju komma igång. Ska vi få fart i detta måste man ju satsa pengar i budgeten. Det gör vi. Och det här är politik på riktigt. Inte symbolpolitik, utan klimatpolitik som faktiskt kan sänka utsläppen. Så vill man rösta eller ha en bra klimatbudget, så ska man trycka ja för den här budgeten. Och där är ni tre överens. Liberalerna vill inte vara med i det här läget. Vi får se då så småningom i den här omröstningen vilket alternativ som vinner. Tack alla tre för att ni kom hit ikväll. Tack så mycket. Tack. Mats, hur stort steg är det för de här tre partierna att man nu har enats om ett gemensamt budgetförslag? Det har väldigt stort symboliskt och signalpolitiskt värde, inte minst eftersom vi är på väg in i ett valår. Och vi har dessutom en ganska tilltrasslad politisk situation, inte minst kring den här statsministerprocessen som pågår just nu. Så att det här är viktigt och ett stort steg för de här tre partierna. Allra viktigast är det väl för Sverigedemokraterna som nu på allvar
släpps in i och med att man gör upp om den ekonomiska politiken. Vad är förklaringen till att Liberalerna inte är med? Ja, de nämner ju själva då den här sänkningen av bensinskatten. Men det handlar ju också om att det fortfarande är kontroversiellt inom del av Liberalerna, relationen till Sverigedemokraterna. Och på fredag så har Liberalerna sitt landsmöte där det här kommer att diskuteras. Jag tror att många liberaler hade uppfattat det som lite väl magstarkt om partiledningen bara några dagar innan hade gjort upp med Sverigedemokraterna om en viktig del av budgeten. Mm. Nu kommer ju det här budgetförslaget då stå emot regeringens budgetförslag. Vilket vinner? Ja, som vi såg tidigare så har ju oppositionen just nu en övervikt för sitt förslag, alltså Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna. Men skulle Centerpartiet och Vänsterpartiet då gå in och stödja regeringens budgetproposition, ja då vinner det. Och det är väl det sannolika sannolika utfallet här. Men det är ju ett väldigt, väldigt extremt och osäkert läge skulle jag säga, på grund av att varken Centerpartiet eller Vänsterpartiet har gett besked ännu. Och det har ju på sin sida, eller samtidigt väldigt nära koppling till hur förhandlingarna mellan Magdalena Andersson och Vänsterpartiet går. Lyckas man få dem i mål och lyckas man få dem i mål och ge Vänsterpartiet mycket utan att samtidigt stöta bort Centerpartiet. Det är det som är nyckeln. Ja. Mm. Fortsättning följer. Tack Mats. God morgon. Klockan har blivit 7:08 den här onsdagsmorgonen där vi ska fortsätta med politiken nu, Ted. Jajamensan, för igår så meddelade ju Socialdemokraternas partiledare Magdalena Andersson att hon behöver mer tid för att nå en uppgörelse med Vänsterpartiet. Talmannen förlängde sonderingsuppdraget till på måndag och vi ska lyssna på vad Magdalena Andersson sa efter att hon hade träffat talman Andreas Norlén. Det är väldigt konstruktiva samtal som vi har och jag är naturligtvis redo att göra eftergifter så att vi kan komma överens. Jag har ju lång erfarenhet av att samarbeta och förhandla med Vänsterpartiet från förra mandatperioden och jag har goda erfarenheter av det. Det finns anledning att tro att vi kan nå en överenskommelse. Elisabeth Marmorstein har kommit in i studion nu. God morgon. God morgon, god morgon. Först och främst var det här väntat att Magdalena Andersson skulle begära mer tid. Jajamensan, det hade vi kunnat räkna ut redan i torsdags när Nooshi Dadgostar flaggade för att de här förhandlingarna skulle bli både långa och svåra. Och med den ingången så hade det varit en skräll om de hade kommit överens redan till igår. Hon pratar om att de är beredda att göra eftergifter. Vad är det för eftergifter hon pratar om här? Alltså Magdalena Andersson vill signalera att hon är beredd att gå Nooshi Dadgostar till mötes i någon eller ett par frågor. Men vad det exakt innebär och om det räcker för Nooshi Dadgostar, det kan vi ju inte veta. Jag tror till exempel inte att vänsterpartisterna nöjer sig med en utredning eller en förändring av ett regleringsbrev till någon myndighet. Alltså Vänsterpartiet kräver mer både i sak och i form. De vill ha svart på vitt på att de ska vara en jämbördig part i regeringsunderlaget och beviset för att de är det, ja det ska vara då den här sakpolitiska segern av betydelse. Nu drar ju de här förhandlingarna ut på tiden. Vem har mest att vinna på att det faktiskt tar mer tid? Ja, det är väl Nooshi Dadgostar. Hon hamnar i centrum av politiken, precis som hon gjorde i somras. Och det gav ju dem en rejäl skjuts i opinionen. Den som har mest att förlora på det är ju förstås Magdalena Andersson. Alltså den här, hon har ju fått en sämre start förstås än hon hade hoppats på. Och som ytterligare lök på laxen så är det ju oklart i dagsläget om hon kommer få igenom sin budget. Skulle hon inte lyckas med det, då kan man inte kalla det här för något annat än en mardrömsstart faktiskt. Även Vänsterpartiets partiledare Nooshi Dadgostar höll en pressträff igår där hon återigen upprepade höjda pensioner som ett av kraven. Vad kan man säga om det? Alltså det där kravet är inte helt okomplicerat eftersom att förändringar av pensionerna tas i pensionsarbetsgruppen där även de borgerliga ingår och den gruppen vill Magdalena Andersson inte utmana. Då återstår andra sätt att försöka förbättra situationen för de med lägst pensioner, till exempel ett höjt bostadstillägg. Men det kan ju inte ske nu, alltså i den budget som redan ligger, för ska man göra något åt den, ja då krävs det en uppgörelse där både Centerpartiet och Vänsterpartiet ingår och det ligger inte i korten, åtminstone inte före valet. Mm. Magdalena Andersson hör vi pratar om konstruktiva samtal och
Det låter lugnt och sansat, men hur stressad är Magdalena Andersson i det här läget? Ja, hon är förstås mycket pressad. Det har hon anledning att vara också. Det troligaste är förvisso att det här slutar med att hon både blir framsläppt som statsminister och får igenom sin budget, men osvurit är bäst. Det kan ju också sluta med att hon blir den första statsminister som förlorar en budgetomröstning samma dag som hon väljs till statsminister. Det hände mer på den politiska arenan igår. Sverigedemokraterna, Moderaterna och Kristdemokraterna gick ut med ett gemensamt motförslag till regeringens budget igår. Vad var innebörden i det förslaget som då kom med? Det handlar om en omfördelning på 20 miljarder av regeringens budget som de lägger på godbitar för alla inblandade, kan man säga. Alltså det är mer pengar till rättsväsendet, det är ytterligare ett jobbskatteavdrag, det är sänkt skatt för pensionärer, det är fler vårdplatser och så vidare. Och det är en överenskommelse om vilken princip som ska gälla för den framtida migrationspolitiken. Men lika viktigt som de här sakförslagen är förstås den här signalen om att de kan komma överens, förvisso utan Liberalerna och förvisso utan att lösa ut frågor där de står fortsatt långt ifrån varandra, som socialförsäkringar och bistånd. Men det är ändå en slags generalrepetition inför eventuella regeringsförhandlingar efter valet. Liberalerna, som du säger, de vill ju inte vara med på det här på grund av att man vill sänka bensin- och dieselskatten. För lite stund sedan så var SDs ekonomisk-politiska talesperson Oscar Sjöstedt här i morgonstudion. Och han säger så här om att Liberalerna valde att ställa sig utanför. Det är klart, det där partiet, det är ju splittrat. Det vet vi om allihopa, inklusive de själva. Och jag kan liksom inte reda ut deras problem åt dem, utan det får de någonstans göra själv. Men det är klart, de behöver ju landa någonstans och samla sig innan valet. Men det är någonstans deras problem. Jag kan liksom inte lösa deras problem åt dem. Ja, det var hans ord. Hur motiverar Liberalerna det här? Ja, de hänvisar ju till skälet till att de hoppade av det här. Det var ju på grund av den sänkta skatten på bensin och diesel som ju Liberalerna är emot. Men jag tror att minst lika viktigt är det faktum att Liberalerna samlas till landsmöte i helgen. Oskar Sjöstedt har ju rätt här. Alltså partiet är splittrat i frågan kring Sverigedemokraterna. Och skulle man då nu skriva under en uppgörelse med Sverigedemokraterna, ja, det skulle verkligen sticka i ögonen på de partikamrater som vill sätta upp tydligare röda linjer mot Sverigedemokraterna. Men det är klart att det här avhoppet skapar en osäkerhet hos stödröstande högerväljare som redan är tveksamma till om de kan lita på Liberalerna. Så här behöver ju Liberalerna fortsätta tydliggöra att de faktiskt verkligen vill ha... För Liberalerna behöver stödrösterna, det är ja, så enkelt är det ju. Vad det verkar åtminstone, som det ser ut nu, så behöver de det absolut. Kan den här budgeten, alternativa budgeten då, påverka situationen för Magdalena Andersson och Vänsterpartiet på något sätt? Det skapar en större press på dem båda, skulle jag säga. Alltså, det troliga är att regeringen relativt omgående lägger fram sakpolitiska eftergifter till Vänsterpartiet. Och skulle då Vänsterpartiet fortsätta att blockera det här, ja, då kommer Socialdemokraterna drar igång hela sitt opinionsbildande maskineri och anklaga Vänsterpartiet för att blockera den första kvinnliga statsministern för taktiskt spel. Det kan vara svårt att hantera även för en sån som Nooshi Dadgostar. Så till sist, Elisabeth, vad väntar nu? Förutom att du kommer hålla dig sysselsatt de nästa veckorna. När kan vi förvänta oss en statsministeromröstning? Om allt går i lås så blir det statsministeromröstning på onsdag. Men det ska inte uteslutas att Andreas Norlén, talmannen, faktiskt ställer Magdalena Andersson inför en votering, även om hon inte har en överenskommelse med Vänsterpartiet. Alltså då, om inte förr, så skulle pressen öka ordentligt på de här partierna för en då eventuell andra omröstning om Magdalena Andersson. Spännande dagar väntar. Elisabeth, stort tack för att du kom in till vår studion idag. Tack.